Nu har vi tydligen kontakt ute med Ekerö och Agnetha Fältskog. Abba firar, förutom att det är en ny Agnetha-platta på gång, så är det ju 30-årsjubileum denna vecka för Abba. Har du någon så här, var du Abba-fan på din tid? Ja, ja. På vilket sätt du mimar med hopprep på? Nej. Men jag hade en nylonjacka som min Abba-tyg sticker här på. En sticker? Ja, eller vad heter tygmärk? Ja, okej. Där stod Abba. Ja. Det var ett stor fest i London i veckan. Alla var där. Agnetha själv är i Sverige och jobbar. Det är därför vi har med henne på länk också. Hon har fullt upp. Men låt oss först friska upp minnet lite grann. Så här kunde det se ut i den här goda dagen. Abba! Men nu är det alltså Agnetha Fältskogs soloskiva. Det första vi hör från Agnetha på 17 år och världspremiär för både video alldeles strax och Agnetha i TV. Och nu har vi med oss Agnetha på länk. Hallå där Agnetha! Hej Kristian! Hur är läget? Tack, det är bra. Det är jättebra här. Var är du någonstans? Ja, just nu så vet jag inte riktigt själv vad jag är. Men att vi är ute på Ekerö och jag är mitt under en filminspelning nu. Vi håller på med ett 25-30 minuters program. Grattis på födelsedagen förresten i efterskott. Du fyllde i år i måndags va? Tack så hemskt mycket. Du, nu kommer en ny skiva, den första på 17 år. Och många av våra tittare var ju inte ens födda då. Berätta lite grann, har det varit roligt att spela in den här My Coloring Book? Ja, det har varit jätteroligt att spela in den. Och jag själv har hållit på i, det är väl inne på fjärde året nu som jag jobbar med den. Så att det känns väldigt skönt att den kommer ut nu och att vi har klarat av det och att det blir så bra som det har blivit. Hur valde du de här låtarna som är med på skivan? Jag har lyssnat på hundratals, tusentals låtar under en väldigt lång tid. Och det har inte varit helt lätt att välja ut låtarna. Men de här låtarna betyder väldigt, väldigt mycket för mig. För att det har med min uppväxt att göra. Och låtarna finns inne i min själ kan man säga. Så att de betyder väldigt mycket. Och artisterna också som har gjort dem. Vi ska ju få höra din nya video, If I Thought You'd Ever Change Your Mind. Kan du säga någonting om vad den har betytt för dig? Vi valde den som singel för att den känns väldigt representativ för hela plattan. Och det är Cilla Black som har gjort den i original. Vi har med en annan också ifrån henne och... Ja, som jag sa, alla låtarna betyder jättemycket och det här valde vi att släppa som singel då. Mm. Tack snälla Agnetha för att du var med oss. Vi vet att du måste springa iväg. Jag måste bara önska dig riktigt glad påsk innan du springer. Detsamma till dig och till alla tittare. Hej! Hej då Agnetha, tack så mycket! Ja visst. Nu är videoapparaterna laddade runt om i världen. Det är dags för världspremiär för Agnetha Fältskogs nya video, mina damer och herrar. If I thought you'd ever change your mind med Agnetha Fältskog.